31-32 eller 32-15 eller 41-26 eller 41-27 beror på matte du läser. Ekvationen 2x är där med a. Ska jag titta på där. 2x är där med a är lika med x är där med 10. Här är lösningen x är lika med 4. Vilket värde måste a ha då? Så tar vi 2. Multiplicerar med 4. Addera med a är lika med 4. Addera med 10. Så har vi 8. Addera med a är lika med 14. Så det betyder a måste vara 6. Därför 8 addera med 6 är lika med 14.